Chegou tu Fortinillo, undar en school match i brottning, var det 99 killar och en tjej på skådarplats. Hur många procent var killar? Och som vi har sett nu, det finns 99 killar och en tjej. Det betyder i Åne då, vi har 99% killar. B. Det här B är lite mer, vad kan jag säga, lite knepigt, det är lite ologiskt, det är lite svårt att förstå. Men ska försöka om vi kan göra det. Okej, kom ihåg, vad säger det i B? Hur många killar ska lämna matchen för att andelen killar ska gå ner till 98%? Så har vi en tjej. Motsvarar 1%. Hoppas att ni förstår. Men fortfarande, den tjejen, nu motsvarar det 2% därför att den har sjunkit till från 98 till 99%, från 99 till 98%. Det vill säga, om jag ska ha Ja. Om jag ska dividera den här nu då, 98% med 2%. Så det måste vara 49 killar som är kvar. Killar som är kvar. Det vill säga om vi har 99, subtraherar med 49. Det måste vara 50 killar som ska lämna. Ja, jag hoppas att ni förstår tankesättet där. Jag ska repetera en gång till. En tjej motsvarar 1%. Efter att den har förändrats till 98%, den där lilla, inte lilla tjejen, den endaste tjejen motsvarar med 2%. Så om jag ska säga att om jag har 98% killar och varje kille motsvarar 2% också, så det är 49 killar som ska vara kvar, skriver jag. Det vill säga, från 99 stycken, jag ska ta bort 49 som ska vara kvar, lämnar. Måste lämna. 50 killar måste lämna. Ska vi titta om det är sant? Därför att om vi tittar här nu då. Om vi tittar innan, då hade vi en tjej av 100 åskådare. Och det är bara 1% på det. Efter förändringen, det är fortfarande en tjej. Men det är bara 50 åskådare. Så 0,02. Alltså 2% tjej då. Det vill säga 48%, eller 98%, inte 48%, 98% är killar. Och då, det är den som jag säger, hur många killar ska lämna matchen för att andelen killar ska gå ner till 98? Det måste 50 killar måste lämna. Annars den kan inte gå ner andelen för killar. 48. Nej, 49 av 48 av 50. Så får vi 98% killar. Kan man kontrollera på det sättet också.